Det här blir bra ju. Bra thumbnail till musikvideo. Säg någonting grabbar. Tja. Tja. Hälsa till era grannar. Hej. Vad heter er granne? Jesper och David. Jesper och David. Tja. Får lägga snabba glajer eller? Ja. Jävlar. Fett nice. Wow. Nu blir det fest. Är det vlogg time eller? Vlogg time. Hej allihopa! Hej! Hej! Tack så jättemycket för att ni kom. Klockan 2 kommer det ännu mer folk, för då kommer det en dansgrupp som ska dansa längst ut på bryggan, och då ska vi stå runt om allihopa och typ klappa och se skitglada ut typ. Och en scen vi ska göra, då ska alla stå på ett led och så kommer kameran, och vi har förresten, där har vi två killar från Stockholm som har åkt ända hit 3 timmar. Trickfilm heter de, det är de som har filmat hela min musikvideo. Då kommer de springa igenom ledet, och då kommer alla typ alltså göra så här. Och längst ut vid ledet kommer han göra en bakåtvolt, förstår du det? Och så kommer vi filma, och vi har en båt också där borta som han kommer filma från båten och såna grejer. Men då kör vi igång. Sexan är. Simon, du kommer få brudar nu. Och farsan är med. Nej, nej, nej. Vadå? Gå och bli känd nu. Jag vill. Vänta, hoppa inte. Jo! Ska du hoppa in med kläder? Ja. Alltså du vet att du blir blöt? Ja. Eller är klart du blir blöt? Hon hoppar in med kläder, är du med? Okej, okay, kör då. 1, 2, 3. Jädrar! Ej, vad sjukt. Hallå, har du andra kläder med dig? Nej, jag gillar blöta kläder. Jag gillar blöta kläder. Jo, jag... Va? Ej, bära Simon, bära han. Vi ska bada. Nej, vi har massor med grejer. Bär dig, pappa. Jag ska svimma. Någonting ska in. Nej, nej, nej. Nej, nej. Nej, bra lyft. Det här blir bra till vloggen. Jag är snäll, okej. Men min shaker. Måste du Simon! Jag läser du shaken? 20 spänn. Du får 20 spänn, du läser en caps också. Jävla grisar det är alltså. Nej! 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 Han kastar i capsen. Simon! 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 30 spänn och du skiter i shaken och tar capsen. Nej! Vad sjukt det är. Vad fan. Johan! Bara Johan då, eller? Alltså det här är lekstudion. Alltså om det går bra eller dåligt, jag vet inte. Alltså vi får se musikvideo, det kommer bli så jävla nice. Fattar du? Fattar du? Fattar du? Det blir nice, eller hur? Ja. Det blir bra? Ja. Det blir bra? Ja. Men hallå, ni måste ju vara med. Säg något då. Hej mamma. Det är fett coolt ju. Det är fett coolt. Ellen! Kan alla ta 2 små steg bakåt bara så här, jättelite? Och så. Jag 3, 2, 1, kör! Hej! Applåder! Hej, vänta, min tur! Vänta, jag ska springa! Hej, fram med händerna! Nu kommer jag, 3, 2, 1! Wow! Jag hoppar! Bra farsan! Så upp med händerna. Kör!
Gjorde han ryggblask? Boom! Så, nu är vi hemma hos mig. Vi har filmat klart på bryggan. Och det var, alltså hur bra som helst. Så jävla nöjd. Trickfilm, hur gick det? Gick det bra? Det gick faktiskt bra idag. Ja. Var det värt resan? Ja. Det är ju en lång resa. Eller 3 timmar, 3,5 timmar. Alltså, det är 7 timmars resa idag totalt tror jag. Musikvideon, den är väl klar ungefär när då? 11 eftermiddag. Någon gång på eftermiddagen den 11 släpper vi musikvideon på min YouTube-kanal. Så glöm inte att kolla det. Michelle, tack så jättemycket till dig. Tack till alla som kom hit. Tack till parkourkillarna, vad heter de? Free Running Sweden. Tack till Trickfilm. Tack till Mo. Tack till mig själv. Tack till min bror. Tack till doktor. Tack till pappa. Ja, tack allihopa. Kan du läsa hej? Hej. Följ mig på Instagram. Följ mig på Instagram! Men tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte att gilla och prenumerera och allt sådär. 3, 2, 1.